Låt oss titta lite närmare på de olika sätt som finns för att öppna en journalmodul. Alla informationsmängder från sammanhållen journalföring presenteras i varsin modul. Modulernas innehåll kan variera något beroende på vilken journalinformation som vingår, men de är alla uppbyggda på ett liknande sätt. Du kan öppna Journalinformation från startsidan. För varje modul anges hur många registreringar som finns att visa för den filtrering du har valt. Klicka på den journalmodul på startsidan som du vill se information för. Klicka på den rad du vill se mer detaljer om. Du kan även välja att öppna journalinformation från journalöversikten. Vänstermenyn som innehåller alla tillgängliga journalmoduler visas i alla flikar förutom på startsidan. Journalmodulerna visas i bokstavsordning. För varje modul anges hur många registreringar som finns att visa för den filtrering du har valt. Klicka på den journalmodul du vill se information för. Klicka på den rad du vill se mer detaljer om. I journalöversikten kan du även öppna journalinformation från tidslinjen och från kalendern. I tidslinjen visas de förekomster av information som finns i sammanhållen journalföring för vald patient och som uppfyller kriterier för att visas. Informationen tidsorteras från dagens datum och bakåt. Dagens datum visas överst i tidslinjen alla informationsmängder visas med unik symbol och färg. För att få mer information i tidslinjen kan en detaljvy öppnas genom att du klickar på respektive post. Du kan även öppna information från kalendern i journalöversikten Kalendern visar samma informationsinnehåll som tidslinjen, fast i kalenderform. Varje dag som innehåller en eller flera informationsmängder har en blå markering. För att se detaljer i kalendern kan du klicka på en dag som har en blå markering. Dagens datum markeras som en blå fyrkant.